Ja, nu tänker jag berätta. Lars Molin, Kristina Lugn, Gösta Ekman, det är några av dem som har vunnit Piratenpriset som delas ut i författaren Fritjof Nilsson Piratens ära. Och den som har varit med om den här låten har vunnit den nu. Nisse Hellberg, Wilmer X, stort grattis. Jag vet, Nisse, när jag har läst på om det här, att det betyder väldigt mycket för dig. Hur mycket? Ja, det är en stor ära, därför att det är min favoritförfattare i alla kategorier. Så att det värmer ju oerhört att få det här priset. Hur har du firat? Ja, jag firade rätt så ordentligt igår med Fritjof Nilsson, Piratens sällskapet, en fin middag i Sjöbo. Jag fick ju priset i Bollsjö där piraten var född, och sen så åt vi en fin lunch där, och sen fortsatte jag lite här hemma på kvällen också. Så jag är lite matt i lacken idag. Ja, det var, det får man vara. Det är du så värd. Du är mestadels författare. Du är ju lite lik Bob Dylan som fick Nobelpriset i litteratur, mer åt text och musik. Vad tänker du kring det? Ja, det är ju juryn som har bestämt att man ska vidga kriterierna. Så att, det är bara tack att ta emot. Och alla jämförelser med Bob Dylan måste jag bestämt ta avstånd ifrån. För de nivåerna är jag inte på. Men naturligtvis är det otroligt kul att få det här. Och att en rockmusiker också kan. Det har varit musiker som fått det förut, men inte rockmusik. Men du vet, vi är lite nyfikna på, vad händer nu framöver? Är det några gig på gång i sommar till exempel? Ja, jag ska ut med en polare här, Hasse Andersson från Kvinna Böskeband, och Pernilla Andersson. Vi ska göra en massa spelningar, framförallt i södra Sverige. Så att det är väl huvudgrejen jag ska göra i sommar, plus lite andra gig också. Då hoppas vi att du har polerat upp lacken efter gårdagens fest. Stort grattis, Nisse. Hatten av för Fritjof Nilsson Piratenpriset. Grattis, och tack för att vi fick ringa.